Han går lätt nackskadad, Mikael Granlund, HIFK, och ikväll spelar han bara Yatzy. I det här inslaget kommer vi inte att få se något Ilmaveivi-mål komma till, för det börjar han själv vara så oerhört trött på. Helst hade han faktiskt velat se att inte ens en affisch med bilden på målet skulle synas i programmet. Inslaget handlar om Mikael Granlunds val. Valen inför säsongen 11-12. Han var i rampljuset redan för halvannat år sedan. Han fick rubrikmakare att ta till lovord redan då. Idag, som 19-åring, har han i princip redan allt. FM-guld, VM-guld, Zorro-mål och ett eget frimärke. Dock inte studentmössa och icke heller en Yatzy-seger över Tony Söderholm. Moi Pia. Mikael Granlund skulle ha kunnat sticka till NHL redan i sommar. Minnesota Wild hade välkomnat honom med öppna armar. Miljonerna var staplade för honom. Men Micke valde att stanna i IFK. Iso syy siinä on se, että mä haluan vielä kehittyä ja mä haluan olla valmiimpi, jos jossain vaiheessa lähtee sitten tonne isomman meren taa. Että se on se iso syy ja totta kai myös mulle iso sydämen asia, että mä saan pelata näin hienossa seurassa ja jengissä IFK:ssa. Että se on mulle tosi iso juttu ja vielä koulu ja Intti saa hoidettua samalla pois, niin siinä oli monta asiaa, mitkä puolti tätä päätöstä. Ketä sä eniten kuuntelit, kun sä teit tämän päätöksen? No kyllä se isoin kuuntelu, että itteeni, että mikä on mun mielestä mulle parasta ja mä koin, että mä niin kuin haluan vielä kehittyä täällä ja tulla paremmaksi pelaajaksi, niin kuin tässä voi tulla. Ja totta kai lähipiiri, perhe ja muita, ketä siinä onkaan mukana, niin niiden kanssa niin kuin tehtiin. Mutta se iso juttu, että mä itse halusin jäädä tänne. Et siinä ei välttämättä sit kuitenkaan se, että mitä Minnesota haluaa tai mitä IFK haluaa, niin se ei ole yhtä tärkeää kuitenkaan kuin se, mitä sä itse tunnet. Niin, mun mielestä se on tärkeää, että mä aina sanon, että itse tietää missä menee ja se on kaikkein tärkein juttu ja mun mielestä oli paras siirtyä tänne ja en mä ole kuullut keltään huonoa, että varmaan Minnesota olisi halunnut mut jo, tai olisikin halunnut, että olisi ehkä lähtenyt nyt, mutta se oli heillekin ihan hyvä juttu tai ok, että mä jään tänne sun muuta, että ei mitään sen kummempaa. Sieltä. No niin. Tarviiko enempää opettaa? Ole hyvä. Voittaja. Jag tror att folk faktiskt glömmer att han inte ens fyllt 20 ännu. Vi snackar om en ung kille som blir, för varje dag blir han uthålligare, snabbare, starkare och utvecklas på allt sätt fysiskt. Och så hamnar han och bemöta nu i år en massa utomstående tryck som kommer från median, fansen och enorma förväntningar. Så det skolar upp honom också mentalt. Så han är färdigare om ett år att åka över än nu. Han har ett år att i lugn och ro när han får skolan skött, armén skött, bygga upp fysiken, bygga sig själv mentalt färdigt för att veta vad som komma skall när han väl ska åka över till NHL. Att det finns många bra poänger, men kanske mest det att han i lugn och ro får följa med NHL från utsidan. Han får snacka med människor som finns där. De ser honom också som eller under året här i Finland också, så de vet var han går, så de kan hela den här samverkan mellan alla tre parterna i IFK också, så kommer nog att gynna honom i långa loppet, tror jag. Ville Minnesota också att han skulle vara ett år till här? Jag tycker de framförallt vill respektera killens eget beslut. Att om han känner för det att det är den bästa lösningen att stanna här ett år till, så ville de respektera det. Och de ställde definitivt inga krav och hade inga tryck på tidtabellen, utan de lämnar saken åt Micke. Bestäm själv. Hur tänkte du när du var 19 år? Då tänkte jag att jag inte var färdig ens att spela i FM-ligan. Att då just stod jag egentligen i den där
mellan det där valet att åka och spela i universitetsligan eller försöka ta en plats här i FM-ligan. Och ganska snabbt kommer till den slutsatsen ändå att vad händer sen om inte jag är tillräckligt bra att spela i FM-ligan, då har jag inte någon skolning heller. Jag var varken mentalt eller fysiskt färdig att spela i FM-ligan som 19-åring. För mig var det på det sättet, och det var nog bara att träna upp sig och mycket fick man göra i den här skolan och hela den biten. Att där lärde man sig mentala grejer som sen bär en vidare när man väl sen börjar försöka slå sig igenom som proffsspelare. Tarviiko vielä opasta? Näet sä? Vanhempi opastaa, nuorempi tekee. Kiva, että sullakin joskus on. Niinku just tätä. Saisinko pyytää kaikki yhdellä kertaa? Monta sä heität? Kaikki nyt tuli yhdellä kertaa. Eka. Sä otit niinku nyt ekstra heiton tohon. Otithan. Millä tavalla sä luulet, että sä oot vuoden päästä parempi pelaaja kuin nyt? No kaikella tavalla. Että koko ajan on menty eteenpäin tässä näin lyhyen, niin kuin joka vuosi sen huomaa ja tuntee ja varmaan näkeekin, että koko ajan mennään eteenpäin, kun joka päivä jaksaa tehdä töitä ja tulee innoissaan hallille ja tekee kaikkensa aina joka päivä se eteen, että kehittyisi, niin väkisin tulee kehittymistä. Että varsinkin mulla kun ikäkin tulee tässä näin vähän se, että aika niin kuin nuora, tässä on niin paljon voiman puolella ja kaikessa muussa niin kuin tekemistä, niin tulee sieltä itsestä, kun jaksaa tehdä vaan töitä, että ihan varmasti kaikella tavalla on parempi. Hurdant känner du att IFKs ansvar är som förening för en sån här guldklimp som Granlund? No, det är ju klart att vi måste ju ta i beaktande alla olika aspekter. Att både vad som händer utanför rinken och inom rinken och se till att killen mår bra. Det må nu sen gälla boende eller träningsmöjligheter och övrigt. Att det där, vi måste se till att han mår bra. Att han känner inte något onödigt tryck inifrån. Det finns alldeles tillräckligt med tryck som kommer utifrån. Så det är att bemöta vardagen med honom. Hur svårt är det att hantera sin vardag som hockeyspelare? No, för mig är det rätt så enkelt, men för mycket som har slagit igenom på VM-nivå och varit med och ta VM-guld, så är det inte någon enkel sak. De har inte fått vara i fred inte. Att alla möjliga olika medier måste ha samma kommentarer och samma kille, så tycker jag att det är lite väl mycket. Men att Saku Koivu gick igenom den samma rumban när han var VM med Finland 95 och skulle över. Så att nu var det inte lätt för honom heller inte. Att på sätt och vis så skulle det ha varit bra om han skulle ha stuckit iväg, skulle ha fått vara i fred. Men att ändå så man hoppas bara att alla förstår runt omkring också att man behöver nog inte jaga honom hela tiden inte, utan låt honom vara en 19-åring emellanåt också. Och ha den där friheten och hela den biten. Att lite sån där respekt från alla parter. Speciellt från mediens sida, så skulle man önska sig någon gång. Det är ju klart att han får själv bestämma mycket, men vi har ett grepp om det hela. Vi har tackat nej till massor av intervjuförfrågningar under sommarens lopp. Att det höll på att spåra ur helt och hållet. Så då fattade vi ett beslut i klubben att vi måste skydda den här killen. Han går i militären, han har fullt upp med sina egna grejer, och det blir inte någonting man springer varje dag på några olika evenemang och intervjuer. Så vi har ett stadigt grepp om det hela. Voisit sä heittää kaikki nopat? Nyt siirtyy vuoro jo, tää oli jo toinen. Häh? Eikä siirry, nyt rauha. Vähintään kaksi nelosta. Toi heitti taas väärin. Hyvä kruunun jalokivi. Erinomaista. Mitä mä hain? Jos mä sanon NHL, mitä sä sanot sitten? National Hockey League. Ja? Ja? No ei, en mä sen kummemmin ole miettinyt sitä, että totta kai niin kuin NHL:ssä pelaaminen, niin se on myös niin kuin jokaisen pikkupojan unelma, että siellä
pelataan pihalla ja jes mä oon tuo NRissä, mä oon tuo äijä ja tein maali. Se teki tolleen kerran maali, että kato nyt mä oon Crosby nyt ja niin poispäin ja niin poispäin. Että totta kai se on semmoinen niinku unelma, semmoinen niinku haave. Jos mä sanon NHL, niin mitä sä sanot? National Hockey League. Sanonko mä ton silloinkin? Ja? Ja 3 kirjainta, mitähän mä voisin sanoa. NHL. Hieno sarja. Toivottavasti joskus pääsee koittaa siellä. Silloin sä sanoit, että sä teet niinku pihapeleissä Sidney Crosby-juttuja. Sano vähän. Onks NHL niinku muuttanut muotoaan sun silmissäsi nyt, kun tavallaan se ei enää ole se haave, vaan sä niinku tiedät, että sinne sä päädyt jonain päivänä? No, ei se ole muuttanut mitenkään. Että se on mulle pienestä pitää ollut unelma, että siellä haluaa joskus pelata ja se on vieläkin unelma. Että sitten jos joku päivä koittaa se, että pääsee siellä ekan pelin pelaan, niin se varmasti tulisi ole hieno hetki. Mutta sinne on vielä matkaa ja mä en halua sitä miettiä sen enempää. Että ainoa mihin mä haluan keskittyä on tää homma täällä ja kehittyä joka päivä ja nauttia joka hetkestä ja mietitään sitten noita sen aika. Det som liksom värmer mest är det att man vet ju att han har en bra bild av var han själv står. Både som hockeyspelare och som människa. Det är ju klart att man måste ju växa på alla planer hela tiden. Men att det enda rådet som jag egentligen i så fall då skulle ge så är bara det att vara öppen hela tiden. Att ta åt sig av alla de människorna och alla de spelarna och ledarna som man har runt omkring sig under en hel säsong och snacka med så många som möjligt. Och sen i lugn och ro forma den där egna biten över var man kan se sig själv om ett år till exempel. Att sen gå sakta men säkert vidare. Men att just det där att inte ta någonting för givet av de människor som finns runt omkring en utan ta in all information också, men att det är han också bra på. 174. Ja Mikke, 2 nelosta, mutta sä jäät ilman bonusta. 3 heitolla. Nyt on 3 nelosta. 100. 82. Tiukka peli. Tiukka peli. Tällä kertaa kävi näin. Stolpe in, stolpe ut. Häviäjät poistuu. Kiitoksia tästä. Bra spelat. Tack. San.